vissa fragment av mitt liv kan man säga. Jag har ju hållit på med det här, det är det som jag har hållit på med längst i mitt liv, som jag började med redan när jag gick på Konstfack. Jag gick på Konstfack mellan 1959 och 63. Och jag flyttade ihop med en textilelev som heter Lena, och hon visade mig hur man gör mönsterrapporter. Och det där tyckte jag var så fascinerande så att jag började göra det, och sen har jag ju till och från hållit på med detta ja, i 60 år ungefär. Ganska otroligt. Jag tyckte att det jag såg omkring mig, speciellt nyproducerade saker som fanns i skyltfönster, var fula. Och då menar jag både textilier och tapeter och andra saker som kan ha mönster på brickor eller vad man vill. Jag tyckte det var fruktansvärt fult. Jag tänkte att här behövs en uppstädning, en rensningsaktion. Det måste finnas en idé bakom ett mönster som är rak och enkel. Och inte bara, det var bara äckliga, geggiga saker tyckte jag, som var motbjudande. Så att det här var en sorts rensning. Och den kunde ju då, när vi hade bildat 10-gruppen, där kan man säga att vi gjorde det allihopa. Det var ju en slags raka, renodlade, rena, fina mönster som alla gjorde. Speciellt Tom och Ine som gjorde, den ena gjorde bara rutigt och fyrkant och den andra bara ränder. Det kan man ju säga var väldigt renodlat. Då fick jag för mig att man kunde använda vad som helst som utgångspunkt. Och det är ju rätt lustigt, för att vid sidan av detta så höll jag ju på med och gjorde politiska affischer och våldsamma protester och så. Men i det här fallet så tyckte jag att motiven kunde vara saker man hittade av en slump, tidningsurklipp, eller jag tyckte om gamla floror och faunor som alltså visade växter och djur på 1880-talet. Ofta hade de inte riktigt förstått hur de egentligen såg ut, utan det kunde finnas en viss naivism i det där. Och det tyckte jag var roliga utgångspunkter. Så jag fick för mig att man kunde ta vad som helst, en fågel eller en planet eller en bit järnvägsspår eller alltså vad som helst, en bil eller, och använda som utgångspunkt. Men sen gällde det att väva ihop det. Jag tyckte det var så tråkigt att saker låg på rad, ungefär som potatistryck, alltså att det ligger i rader. Utan min önskan var ju att man skulle ha ett oändligt stort motiv som man inte såg var det började och slutade, och egentligen kunde tänka sig att det var hur stort som helst. Och det tyckte jag också att jag började behärska, denna fiffiga teknik av oändlighet. Fontessa var en LP-skiva. Det hette inte vinyl på den tiden. Det var inte uppfunnet det namnet. Utan det var en LP-skiva med Modern Jazz Quartet, som helt enkelt hette Fontessa. Och jag tog det namnet. De spelade ju, ja, du har säkert hört det, det var ju vibrafon. Du vet, en mycket kylig, sparsmakad jazzmusik. Pling. Modern Jazz Quartet, de är ganska bortglömda, men de var mycket omtyckta då bland oss unga bohemer. Och då tänkte jag mig att om jag visade, jag hade ju bara gjort skisser av till mönster, men jag tänkte så här: om jag visar hur fina de blir när man trycker dem, så kommer alla att förstå hur oändligt värdefulla och bra de är, hur man kan duka på dem, göra kläder av dem, lyfta hela livet liksom. Och det blev ju också så att jag höll ju på och tryckte tyg då, de var inte lätta att sälja, men jag tänkte de kan användas också som modeller till större industriell tillverkning, att man har ett tyg. Så när jag åkte till Marimekko i Finland så gick jag ju in till chefen och bredde ut ett tyg över hela skrivbordet och tänkte, det här kan hon inte motstå. Och det var just det där rendezvous. Men det kunde hon inte heller, men sen blev det ju trassel där, som jag har skrivit om på annat håll. Ja, det var så att jag kom till Marimekko. Att jag kunde överhuvudtaget ha kontakt med dem berodde på att min vän från Konstfack, Håkan Alexandersson, det här var innan vi hade bildat filmbolag som vi senare gjorde, men långt innan vi var ju kompisar, och han var Marimekkos modefotograf. När de skulle ta
bilder av plagg. De sålde ju bland annat till Jackie Kennedy, och de var ju berömda för sina enorma fotsida klänningar som Håkan fotograferade gärna på ett isflak utanför Helsingfors eller något sådant. Han flög till Finland varje gång de skulle ha en bildtag. Men han hade förberett dem på att jag skulle komma. Och när jag kom där så var de först översvallande och köpte, jag hade med mig tre tyger, och av dem köpte de två, rätten till att trycka två. Och de med en gång, de skulle börja trycka dem samma dag, så att med en gång så hamnade de i schablonrummet där de gör schablonerna man trycker med. Det var ju silkscreen tryck precis som det jag hade själv hållit på med, fast med mycket mycket långa tryckbord, 30 meter långa tryckbord, för så ofta var bomullen man köpte, råbomull, den var 30 meter i en rulle, så man rullade ut hela den där, fäste de det med nålar i kanten så att det inte skulle glida. Jävligt fort gick det då, utan de sprang, slängde in nålar så. Men i alla fall, då gick jag för att titta på när de gjorde schablonerna. Jag minns inte vilken teknik de använde, men de utgick ju från mina tyger då. Då så var det en annan designer där. Hon heter Annika, men jag kommer inte ihåg hennes efternamn. Hon var anställd där som designer. Hon var lite svartsjuk på att de hade köpt tyger av mig. De brukade inte köpa av någon utomstående, utan de hade vissa som jobbade fast där, kan man säga. Ja, du vet, de tygerna görs ju fortfarande. Ja, vi beundrade ju Marimekko. Då så började hon gallskrika: det är en spion i schablonrummet. Det var ju jag, det var ju mina egna. Jag spionerade ju i så fall bara på mina egna mönster. Och då fick de för sig att jag var en spion, så jag blev utslängd. Jag fick stå i en stor sån här transporthiss, likadant som här, fast lite smutsigare, och åka ner till en plan med gamla järnvägsspår mellan industribyggnader i en förort Helsingfors. Och där stod jag i snögloppet och var besviken. Och så kom det en kvinna och slängde åt mig tygerna och sa: ge mig checken. Alltså då hade jag fått en check på 800 mark, för det var 400 mark per tyg. Ett mark var värd mer än en krona på den tiden. Så det var inte så dåligt. Men och det var en rätt lång dag där. Vid ett tillfälle så jag var där med dem. Och innan det här schismen hade uppstått så var det så att det ringde någon och sa att i Japan har man plagierat Marimekko-tyger. Jaha, vad ska vi göra då? Jag vet, vi skickar dit en riktig äkta nordisk designer. Vi skickar honom, så pekar de på mig. När går planet? Hon ringde till flygplatsen. Jag skulle skickas till Japan. Då var jag ju medarbetare fortfarande innan det här, de fick för sig att jag var spion. Det finns ju olika knep, och jag tittade mycket på olika mönster som finns, speciellt gamla golv i kyrkor eller liknande, va? I till exempel Venedig och så. Där är det ofta väldigt fiffigt uppbyggt att man ser att de har haft en slags sten som är kanske 3x3 decimeter. Men den innehåller en bit av ett mönster, att man lägger en till och vrider dem så får man en större form. Det där tyckte jag var otroligt intressant, så att jag gjorde schabloner och tryckte en mindre form och sen vred jag den så att jag fick en större form. Då hade jag ju mätt upp så att vissa saker passade ihop. Och så är det där mönstret randevå uppbyggt. Men sen finns det ett annat sätt när man skär itu. Man ritar någonting, så skär man itu det. Ska man ha rapport också i sidled så skär man det både på bredden och på höjden. Men oftast har man ju bara rapport uppåt och neråt. Och då behöver man bara skära itu det en gång. Med en vass skalpell och en stållinjal ska det vara så att det blir inte fnasar på något sätt. Och sen flyttar man bitarna. Och då får man en tom yta som det är ett snitt mitt i. Och då ritar man i den. Och ritar rakt över snittet förstås. Och då har man gjort en rapport. Sen går det ju att ta isär det. Sen passar det ju ihop i oändlighet. Och det där har jag försökt lära ut. Jag har varit gästlärare på olika designskolor i både Göteborg och Stockholm. Och de tycker det där verkar så tråkigt. Alltså jag har aldrig förstått att de har aldrig blivit entusiastiska för detta. Jag är ju väldigt entusiastisk för detta. Jag tycker ju då att det är fantastiskt att det bara fortsätter. Om du ser där borta på de där fåglarna, där är ju en väldigt stor rapport. Den
Längst upp där så kan man ju se vingen och stjärten kommer igen där nere. Men det är en så stor rapport som man nästan inte... Det måste man ha flera schabloner när man trycker. Men det där blir oändligt stort. Den där kan man täcka en hel väg med. Och det blir som en stor flock, en hotfull fågelskock som kommer och vill bitas. Det där försökte jag ju få med i 10-gruppen och de tyckte ju det var det hemskaste de någonsin sett. Det ser ut som Hitchcocksfåglarna. Det gör det ju också. Fast bättre, Hitchcocksfåglarna var ju töntiga fåglar. Man såg ju att det var uppstoppade fåglar som de höll. Någon stack in i bilden. De där är ju mer äkta skrämmande och det tycker jag är roligt. Och monster är ju också gjord. Det är rapport i höjdled. Det är inte rapport i sidled. Och det, ofta behövs inte det, för det är ingen som använder det som fogar ihop tyger i sidled. Men för att kunna trycka det så måste man ju ha rapport i höjdled. Och det är just monster. Det var första gången jag använde 4 färger. Och då, för jag hade inte kunnat trycka det själv. Men det här var ju industri, det var ju Borås väveri som har robotar som trycker. Så man kunde ha hur många färger som helst. Och då har jag försökt väva ihop så att det gula går som en slinga. Det gröna som en annan slinga. Och det röda som en ytterligare en slinga som liksom rör sig i höjdled. Och det där tyckte jag var så enormt fascinerande. Det är som att upptäcka något lite drömlikt på något sätt. Ja, Boberg är ju ritat i dator, förstår du. Och i Boberg har jag ju tänkt lite på tapeterna i Kinas slott i Drottningholm som har väldigt järva 1700-talsfärger överallt. Jag är fascinerad av den byggnaden. Den är ju en kungligt lusthus från 1700-talet. Och där är ju tapeterna tryckta med träblock. Så gjorde man. De var ju rätt så stora, men jag menar inte hur stora som helst. Inte så stora som en skrinduk. Och då blev det ofta så att de la dem lite diagonalt så att det blev en diagonal rörelse i sidled som stiger uppåt så här. Och så har jag gjort det där lite. Och där var det också så att i sådana 1700-talsmönster så är ofta landskapet avslutat som en liten ö. Och det tycker jag är väldigt skojigt, så att det har jag gjort det. Det behöver man inte göra när man ska trycka tyg nu. Men jag menar, jag har gjort det som en pastisch på 1700-tals tapeter. Fast det är större, och i den där vassaste färgställningen är det ju skarpare färger än man skulle haft på 1700-talet. Men Kinas slott har jag också använt som motiv i en roman där det finns en hemlig dörr. Och där påstår jag att hela Kinas slott är byggt av en utomjordisk expedition från en annan galax. Och där kan man gå in i en dörr och bli transformerad och bli 3 millimeter hög. Så den där romanen som heter Det bombade ögat och kom på 80-talet. Där blir huvudpersonen jag själv väldigt liten och lever bland insekter och sånt i gräsmattorna. Med ett visst besvär kan man säga. Bor i en strepsilsask. Men Kinas slott har varit för mig en... Det är länge sedan jag var där nu. Men jag menar, ett tag så brukade jag cykla ut dit och njuta av stämningen där. Det var sällan någon där. Man var ensam där liksom. Det fanns en vakt som satt i entrén. Och det är faktiskt folk som har... Och där påstår jag att det finns... Man går upp en trappa och sen finns en liten dörr som man kan... med hjälp av en hemlig formel ta sig igenom. Och det finns folk som har försökt hitta den där, som har meddelat det och frågat var är den egentligen, den där dörren, men den finns ju inte i verkligheten. KF:s textilproduktion hade en chef som hette Hedvig Hedqvist. Hon var syster till Rebecca Tarschys som var den journalist på DN som jag samarbetat mycket med och tagit modebilder i samarbete med, och så var i Paris med och gjorde senare då den här boken och utställningen Vi hade fel. Det var ju Rebecca som var DNs reporter. Hon ville inte kallas modejournalist utan reporter. Men i alla fall hon... Men Hedvig, de där två systrarna har ju hållit på mycket med formgivning. Hedvig har gjort en bok om Josef Frank till exempel och flera andra böcker om andra formgivare. Men hon var då chef för KF:s textilproduktion, och de hade dels en avdelning som jag tror hette KF Interiör och den andra hette Studio Domus och gjorde tyger avsedda för pub- och domusvaruhusen som fanns överallt i Sverige. Och hon tyckte om mitt sätt att göra mönster och hon beställde mönster av mig flera om året under ett par års tid. Och det var ju väldigt fint att jag fick göra dem.
Och vi åkte till och med tillsammans ner till en fabrik i Danmark som tryckte tyger för att, av mina tyger för att liksom, jag skulle vara med och kolla hur färgerna blev under själva tryckningen. Det var till exempel palmen och duvorna och ja, de är där. Och den där älgen. Och ja, även den där ananasen där är också ett KF-tyg. Flera av tygerna som finns här är ju aldrig gjorda industriellt. Den där som finns i gult rum på väggen har ju, det där är faktiskt de enda bitarna som finns. Det fattas till och med tyg bakom tavlan, den täcker en tom yta. Så det där är bara en smal remsa som hänger överst. Och det finns ingen mer kvar av det där. Och man ser ju tydligt att det är handtryckt, för att om du ser under tavlan precis så går de ju ihop där. Det har inte blivit en skarv i vanlig mening. Och det är ju en schablon som han har vänt på. Som jag har vänt på när jag tryckte. Ja, det är någon slags dionysiska varelser från palatset i Knossos. Okay. Tror jag. Något sånt. Någon, lite grekisk, sånt som finns på grekiska urnor och sådär. Jag var ju, som du lätt kan se, så var jag ju förtjust i Matisse. Jag var förtjust i Picasso också, men jag menar Matisse var ju mera renodlad form på det här lite mjuka sättet. Och jag minns att jag en gång, tror det var på 80-talet, fick en chock när jag kom på att jag aldrig hade gjort en enda rak linje. Jag tänkte, det är ju fruktansvärt. Det är ju skandal. Jag måste göra en rak linje. Jag ritade till och med om det där tyget haren på ett jättestort smörpapper med flera raka linjer kors och tvärs. Men alltså, det trycktes ju aldrig på det sättet. Det var ju redan, fanns ju redan som bara mjuka böjda linjer. Och Matisse har ju knappast en rak linje. Men jag tyckte plötsligt att det i japanska kimono-mönster finns något intressant i och med att det är både abstrakt och figurativt. Och det är både raka linjer och partier med bara mjuka blommor och växter och så. Och det där tyckte jag gav en slags spänst. Så att jag har sen försökt på senare år att göra, lägga in en rak linje här. Men det är med ett visst, jag får tvinga mig själv till det. Det är inte så lätt faktiskt. Jag har en, är ju intressant för att den var ju, utan att jag alls fattade det, kontroversiell. Den gjorde jag på beställning åt Hedvig Hedvig. Jag tror också jag fick mitt arvode på 1000 kronor faktiskt för den. Och sen trycktes den en bit, provbit bara, som var mindre än mellan 2 och 3 meter, 2,5 meter kanske. Och sen var den med på en utställning av de nya produkterna som försäljarna skulle åka runt med i Sverige. De hade då en sån organisation att de med varuhusen valde själva vad de ville ha för produkter att sälja. Och så var det försäljare som kom dit och visade det nya som KF hade producerat. Och de försäljarna blev avståndstagande när de såg det här. De sa, det här är ju ett barnmönster. Vi tar inte med det. De kände sig förolämpade att de som vuxna personer skulle visa upp något sådant. Så att det blev liggande. Jag använde det, den där provbiten. Det var längre den enda bit som fanns. 30-40 år. Jag använde den i en tv-serie som heter Dr. Krall, som handlar om en djurdoktor, och där allting var tapeter, allting var djurmotiv, tavlor och sånt i de miljöerna som vi byggde upp. Och då använde jag det där som draperi till Dr. Kralls laboratorium. Man skulle gå in i hans mystiska labb där han gjorde. Ja, figurerna är ju, jag tycker ju själv att de är arketypiska. Det där är ju en parodi på Elsa Beskows hare i Tomtebobarnen. Haren Jösse, som jag ofta har använt som motiv, men här är den ju en smula överfet och girig, va? Och lite parodisk. Och det där djuret som heter Aeneas mus, tror jag, såg jag i en sån här gammal fauna, en bok med djurbilder från 1800-talets djur. Och det är lustigt för att Ingela Lind, du vet, som är konstskriker, hon tyckte att det där tydde på en otrygg barndom, att jag hade använt det motivet. Det hade inte jag tänkt på. Det är gjort på ett helt omedvetet plan i så fall, att de här barnen klamrar sig fast vid sin moder, och det finns ett djur där de sitter på ryggen på modern.
en slags mus. Ser till ut som Musse Pigg. Jag har inte tänkt på det. Men sen tycker jag också att både ugglorna och de här fladdermössen liknar något som jag beundrar mycket. Och det är såna här ex libris i träsnitt som har funnits förr i tiden, som folk hade i sina privatbibliotek. Och där var det ofta förenklade figurer, och ugglan är ju då en symbol för vishet, samtidigt som den ser otroligt dum ut, va? Det är liksom en motsats som man kan ta vara på. Och sen har jag gjort lite mindre ugglor som jag tycker blir roliga. Och det som jag tycker är, när man gör djurbilder eller djurskulpturer, att det väsentliga är ju att de får ett uttryck. Man kan se väldigt mycket exempel på djurbilder och djurskulpturer, till exempel såna här betongskulpturer som ska hindra terrorister att köra på gågator. De är helt uttryckslösa. De bara är som döda, va? Medan man mycket lätt genom att bara flytta ögonen eller pupillerna lite kan få ett uttryck av häpnad eller det går ju att tolka på olika sätt, va? Glädje eller ångest, det kan vara samma uttryck. Men jag tycker det är roligt att experimentera med något så enkelt som att flytta lite på anledsdragen och då få ett uttryck. På ett maniskt sätt fyller jag ut alla mellanrum med ofta helt meningslösa krumelurer. Och jag kan inte låta bli. Och man kan säga en riktigt stor konstnär, Matisse, tänkte ju inte så. Jag menar, han kunde väl låta en yta vara tom. Jag kan inte det. Jag blir rädd för det. Och det kan också bero på att jag tycker att om man sen klipper tyget i små bitar så ska det finnas någonting, vilken bit man än har. Så mellanrummen är ju ofta halvabstrakta krumelurer. Det är dock här efteråt upptäckte att jag hade ju lika gärna kunnat sätta några raka linjer i mellanrummen. Men jag gjorde inte det, och det ångrade jag sen. Hur man nu kan vakna mitt i natten och tänka på något sånt. Jag har inte gjort en enda rak linje. Fy vad hemskt. Det är ju rätt underligt att man drabbas av sådana tankar. De är ju rätt främmande för mänskliga psyket egentligen. Jag har ju för det mesta sett det som en grundform som egentligen kan vara i svartvitt. Nästan alla mönster har jag tänkt mig dem. Jag har ritat upp dem först med tusch, ofta med tusch och vad heter det, stålpenna, doppat tusch i, även fyllt i med pensel och sådär. Och färgerna har varit en aning sekundära för mig, trots att jag egentligen trodde på det färgstarka hemmet som en räddare i nöden, så har jag ändå formerna varit det viktiga. Så jag har ju ofta gjort dem först i svartvitt, ritat eller målat. Eller när jag skaffade en Mac-dator i mitten av 80-talet så ritade jag ju med musen svart. Men den var ju helt svart, den hade svartvitt skärm. Så till exempel om du tar Boberg, som kan bli väldigt olika med olika färger, så är det ju i grunden ett svartvitt mönster. Och där har jag haft min styrka. Och jag har ofta tagit hjälp av andra när det gäller att färgsätta. För ofta har jag gjort, den första färgställningen har ofta varit lite naturalistisk. Jag har tänkt mig att vattnet är mörkblått och himlen ljusblå och träden bruna. Alltså liksom lite fundament av naturalism som är tråkiga. Som fan, man kan ju lika gärna säga att träden är lila och himlen är grön, men det har jag haft lite svårt för. Så jag har, oftast gjorde man för tre färgställningar. I 10-gruppen till exempel gjorde vi länge tre färgställningar av varje mönster, och de kan ha väldigt olika stämning. Och i mitt fall kan det delvis bero på att jag kanske har gjort den första, men sen har de andra i gruppen hjälpt mig att göra två till som är väldigt annorlunda, som har en helt annan. Det ena kan vara vinter eller tropisk natt, och det andra kan vara vår och glittrande sol med samma former. Jag har känt att allt eftersom jag har märkt att jag har inte haft någon kanal att använda mönstren till. Det är ingen som har bett om dem. Och då tappar man lite förmågan att göra dem också. Jag trodde ju i min ungdomliga entusiasm att alla skulle motta detta med enormt öppna armar. Jag tänkte ett tag när jag startade Fontessa och började där, så tänkte jag så här: jag kan göra ett mönster om dagen. Jag kan göra alla mönster som behövs i hela Europa. Det är ju ingenting för mig, va? Men sen upptäckte jag att
över hela Europa ville folk hellre ha det här skiten som som redan fanns, som jag tyckte såg ut som spyor. Det var det som, om du tänker dig England till exempel, där man har heltäckande matta i badrummet, smutsig som satan och allting är ofantligt opraktiskt, och man har kaminer som ryker, och intresset för det rena, det är liksom uppstädade mönster. En ny uppstädad mönstertradition är minimalt i många länder. Jag kan inte tänka mig att någon skulle tycka om mina mönster i Belgien eller Ungern eller inte ens Frankrike. Fast ja, det vet jag egentligen inget om, för de har ju inte funnits där. Förra året så fanns det ju då ett IKEA-mönster som såldes över hela världen. Och i Sverige tog det slut på 20 minuter på IKEA-varuhusen. Men en vän till mig köpte 3 meter åt mig på IKEA i Glasgow. För 10 pund, det är ju nästan oförskämt låg pris. För 3 meter bomullstyg, 150 brett, av bra kvalitet, fint tryckt var det också i de här palmerna. Och jag tror att i England var inte så att det tog slut på 20 minuter. Jag tror att intresset för renodlad skandinavisk design är rätt litet där. I alla fall i Glasgow. Jag kan göra ett mönster, det är bara sätta sig ner och göra. Men jag menar, det måste finnas någon som vill ha det. Och det är ju överhuvudtaget, vad ska man säga, i kulturell produktion av alla slag så är det svårt att jobba utan att ha en mottagare eller en beställare. Det är ju ingen idé att fotografera om ingen vill ha fotorna, eller att skriva böcker om ingen vill ge ut dem. Utan man vill ju helst ha en kontakt, någon som är glad att få det. Och då väljer jag ofta den vägen. Om jag har en entusiastisk förläggare som säger, kan du inte skriva en ny bok åt oss? Då väljer jag ju det framför att göra ett mönster som jag inte har en aning om vem som skulle vilja ha. Så att man styrs lite grann av efterfrågan. Vi trodde, jag och mina vänner och kollegor på 60-talets andra hälft, att vi skulle skapa en ny och bättre värld utan krig med hjälp av färger, mönster, design och musik. Och där tycker jag att det var en missuppfattning. Det blev inte så. Trots att jag höll på i många år, höll jag faktiskt på och gjorde tyger. Och det blev inte en ny värld utan krig. Det var en missuppfattning att man kunde med de metoderna få fram det. Men jag var faktiskt övertygad om det. Jag tänkte, det här är så jävla... Wow, jag blev så lycklig av att se själv vad jag hade gjort. Jag målade ju också mönster på möbler, på golven, på dörrarna. Inte alla. Kanske så skulle flytta in efteråt. Kanske inte var så förtjusta. Men jag lämnade till och med in ett förslag när Sergels torg skulle byggas. Då rev man ju en stor del av Gamla Klara. Det var en arkitekttävling om hur det skulle se ut. Och då gjorde jag ett förslag där jag tänkte mig mönstrade hus. Ungefär som i Barcelona. Att skulle vara med. Då hade jag inte sett Gaudis grejer. Utan det var helt min egen idé att det skulle vara mönster överallt. På det som nu är Åhléns och Hötorgsskraporna och omkringliggande kulturhuset. Och det var ju en himla tur att det, mitt förslag blev helt negligerat. Jag hade en stor modell av Stockholms centrum i gips hemma som kom med en lastbil. Jag minns inte, vi fick upp den för trappan, fick in den, men det var en stor jävla klump där man såg byggnaderna som skulle vara runt om det. Och då tänkte jag mig att det skulle se ut så här. Det skulle ju blivit schizofrent antagligen. Då var det så att efter att ha varit DNs modefotograf i Paris hösten 1967, så gjorde jag och Marie-Louise, som jag då var gift med, och Ines Svensson och Rebecca Tarsis en resa till London. Och London var ju då, och jag hade uppdrag av tidningen Vi att skildra The Swinging London på Carnaby Street och King's Road. Det var ju då känt för att vara det nya. Det var ju Mary Quant som lanserade de superkorta kjolarna som knappt ens täckte trosorna. Och det var ju så att i London tyckte man att Paris var backwater. Det var ju det gamla, tråkiga, borgerliga. Och London var det som gällde. Så var det kanske också. Och då såg jag att de här
butikerna på Kings Road och Carnaby Street, de hade ju målat både sina skåpbilar och sina butiker och sina skyltfönster med mönster långt upp på husfasaderna. Så när jag kom hem till Stockholm hösten 67, då målade jag genast min gamla skrotbil, en Morris Oxford som jag hade köpt för 10 år. Alltså på den tiden fanns ingen bilbesiktning. Man kunde köpa en skrotfärdig bil för nästan ingenting. Och den höll inte heller mer än högst 2 veckor. Men jag målade min Morris Oxford som var mörkgrön med gult och rött. Och försökte göra om den till en sorts rymdraket va, som skulle ge intryck av fart. Jag hann bara måla faktiskt vänster sida, för att innan jag hann måla högra sidan så kollapsade hela bilens framvagn och ett hjul rullade iväg med bromstrum och allting faktiskt på Bialsgatan. Det var en mycket förarglig händelse och det var tvunget att ringa efter bärgning och få den bärgad till faktiskt skroten. Men innan dess så körde jag väl omkring någon vecka med den där, med mönster på vänster sida då. Och då tog jag bild av den med färgdia. Och sen när det började bli möjligheter på 00-talet att printa ut bilder i mycket stort format efter dia, man kunde ju scanna diat med hög upplösning, och ett färgdia innehåller en mycket stor mängd information. Det kan man ju se på den där bilden. Man kan till och med se i navkapslarna hur Smedslättstorget där jag bodde speglar sig där. Och man kan se de små höstlöven som ligger under bilen mycket tydligt, och man kan se hur man anordnade tv-antennerna på den tiden. Det var ju när det bara fanns en tv-kanal i Sverige. Och då borrade man hål i fönsterbrädorna och drog ut en kabel, och sen satte man fast den med klamrar, och sen hade man en spröt som stack ut. Det finns med på den där bilden. Och när jag hade gjort en stor print på textil som är nästan 4 meter bred, så målade jag mönster även på husfasaden. Ett 1700-talsmönster faktiskt som jag hade sett fotograferat hos några som samlade på gamla tapeter. Och då tyckte jag att jag fick en vision av något som aldrig genomfördes på 60-talet. Liksom hela staden är full av mönster. Men bilen är ju som den var på bilden. Den har jag inte ändrat på. Och då tyckte jag att det blev en fin symbol för den här missuppfattningen. Den stora missuppfattningen. Jag hade inte en tanke på att det skulle komma en tsunami. Den kom samtidigt som det här var färdigtryckt. Och det var på Textilmuseet i Borås. De producerade det där. Då hade jag en utställning där, och jag sa att villkoret för att ha en utställning är faktiskt att jag får göra ett nytt tyg. Jag vill inte bara bli betraktad som ett fossil. Och det var ju ingen som... Alla kom att hata det. De trodde att jag hånade tsunamins offer. Det var en fullständigt barock tanke för mig. Jag hade aldrig hört talas om någon tsunami efter Krakatauas utbrott 1884, som Jules Verne skrev om i Den hemlighetsfulla ön. Så hade ju inte jag hört talas om någon tsunami, ännu mindre någon där svenskar var på något vis inblandade. Så det var ju en fullständig chock för mig att en sak jag hade länge funderat på. Jag hade gjort ett grafiskt blad med ett liknande motiv 10 år tidigare och använde det här för att göra det här, fast jag tog bort likkistorna som jag hade i det grafiska bladet. Det var ju himla tur det i alla fall, för det hade ju inte gjort saken bättre. Men då tänkte jag att det där handlar om ångest, att allting börjar snurra i huvudet och man känner att hela hemmet flyger iväg på en psykisk nivå, inte i form av att någon storm har tagit det i verkligheten. Så det blev helt missuppfattat det där. Jag tycker själv det är rätt så fint ritat. Och det är ju gjort efter det att jag hade gjort en serie sagor för barn-tv som jag hade ritat, som en producent ville ha. Jag hade gjort kanske 50 eller 100 teckningar. Och där hade jag med de här träden och den där sängen. Och den där sängen med, du ser klockan där, den här byggde jag ju sen också. Den var med i den här utställningen, och den finns nu på Eskilstuna konstmuseum, en säng svetsad av järn med en sån klocka mycket större som sitter fast på. Så jag återanvänder idéer i brist på att få nya och variera dem lite grann.
Så jag hade hållit på länge med ett sånt motiv där saker började, jag tänker mig, jag kallade det virveln, jag tänkte mig att det började snurra liksom och så flöt allting iväg. Och det blev olyckligt. Det här tyget trycktes upp då, jag vet inte, en eller två rullar kanske, det är aldrig någon som har köpt en enda meter av det. Så det är ju, det, nu är det ju väldigt, jämfört med alla de andra mönstren så är det ju mycket mer illustrativt kan man säga, minst sagt. Men jag var också trött på det som jag tyckte kanske hade blivit, att det hade blivit lite väl insmickrande saker och ting. Om man ser på de där svanarna som speglar sig i vattnet, så det är ju lite hötorgskonst insmickrande nästan. Så jag hade, jag kom till en punkt där jag trött, och det var då jag gjorde de där stora fåglarna och det där skriet där som ett slags kamp mot det insmickrande. De är ju motsatsen kan man säga till det insmickrande. Eller leder ju då till att också att ingen alls vill ha dem. Så att, det är ju, i en film så lät jag det där vara ett stort draperi hos en psykiater där folk sitter och har terapi. Tycker jag själv är rätt skojigt. Men det är ju ingen som skulle vilja producera ett sånt tyg som är antiestetiskt kan man säga. Att det, på sitt sätt, jag menar på ett brutalt sätt är det ju brutalistiskt snyggt tycker jag. Och har, kan ha en väldig effekt i ett rum. Ja, den är ju samma, det var det jag kallade skriet nu. Där är ju så att en man med motorsåg rusar fram, och det gjorde jag till en artikel där jag skrev om filmen Motorsågsmassaker, som jag tycker är en mycket intressant film som man mycket väl kan diskutera, för den handlar om en liten ort där det har legat ett stort slakteri, men så har alla delats ner och alla blivit arbetslösa, och sen kommer det några ungdomar i en van och turister i skogen och råkar ut för de här före detta slaktarna som ju har blivit en smula sinnessjuka faktiskt och vill hänga upp dem på slaktkrokar och sånt där. Men då tycker jag att det är intressant att de är, hela bygden har brakat samman och det stora slakteriet, och det enda de kan är att slakta, och det vill de fortsätta då med. Det passar ju en skräckfilm väldigt bra, men då tycker jag den, att istället för att förbjuda filmen så kan man diskutera den och dess detaljer. Och då skrev jag en rätt lång artikel om den där filmen som jag hade sett tack vare att den var totalförbjuden i Sverige men cirkulerade bland tonåringar som VHS, illegala VHS-kopior. Och Marians son som då var 13 år hade den. Alla ungdomar hade sett den bara för att vara förbjuden. Hade den inte varit förbjuden skulle ingen vetat om att den fanns överhuvudtaget och ingen skulle ha sett den. Så det var ju kontraproduktivt att förbjuda den. Då fanns det fortfarande en filmcensur som kunde utfärda ett totalförbud. Det finns det inte längre nu. Men det var på 80-talets slut. Och då gjorde jag en illustration på min Macintosh-dator. Den är ju pixlad, man kan se det. Och det blir väldigt bra i motorsågen, för där blir pixlarna ju kuggarna som ska såga. Men då gjorde jag den där motorsågsmannen och någon som blev väldigt rädd, som ser ut som skriet. Mera renodlade som två figurer bara, som jag hade som en tidningsillustration. Men sen ja, tyckte jag den där var skojig, så att jag band ihop den, och med min vanliga rädsla för tomrum så kunde jag fylla ut allting. Och det är ju också just munkskriet, det är ju de här skyarna som går bakom huvudet och som jag har använt mig av många gånger. Jag har också arrangerat mig själv med en filt bakom i samma färger som i Munks målning där jag gör så här i en film som heter Buljong. Skriet är onekligen bra. Det är ju väldigt konstiga historier med den. Den blir ju stulen. Men han har gjort flera versioner och jag har gjort min version här då. Det finns de som tycker att den är misslyckad och att det bara ser ut som en glödlampa. Men det ska man inte säga, för då fortsätter man att se det som det blir liksom en illegal nyckel. Ja.